Nu så ska vi lyssna till en specifik verksamhet vars då organisations- och förändringsarbete har pågått och pågår. Och det handlar om Skolinspektionen och också motiven bakom det här arbetet. Så vi säger varmt välkommen och ger självklart en varm applåd så man får en fin start till generaldirektören för Skolinspektionen, Helene Engmo. Varsågod. Ja, tack för att jag har fått komma hit. Så roligt att få prata inför den här publiken. Man är bland själsfränder, personer som verkligen har ett stort och passionerat intresse för insyn i offentliga verksamheter. Och jag ska säga, jag tycker också det var väldigt intressant att lyssna på Claes här också och de här utgångspunkterna för förändringsarbete och teorier och kunskap som finns. Och jag kommer ju prata här om ett exempel och det är flera saker jag verkligen känner igen mig och som jag ska försöka att kommentera också. Jag tänkte att jag kommer att röra mig kring området så här, granskning och inspektion. Det är ett bredare begrepp för oss. Tillsyn är en del av det. Nu är vi på tillsynsforum. Men vi har både tillsyn och kvalitetsgranskning och jobbar som sagt med en helhet i inspektion på det sättet. Först några ord då om vilka vi är. Det här är Skolinspektionen. Det är en relativt ung myndighet. Vi inrättades 2008. Det finns 450 anställda just nu och ungefär 410 miljoner i anslag. Och vi är regionalt baserade. Vi finns på fem ställen. Umeå, Stockholm, Linköping, Lund och Göteborg. Vi fattar ganska många beslut, ungefär 11 000 beslut per år. Och vi jobbar ju som sagt med olika grenar, vilket jag ska komma till alldeles strax. Det är ju så här att jag säger nu att myndigheten är ung. Men det är ju inte alls så att själva inspektionsuppgiften på skolområdet är något nytt. Någonting som man har kommit på precis just för 10 år sedan. Utan det har väldigt långa anor. Och den här bilden får visa några representanter för den gamla folkskoleinspektionen som då bildades 1870. På den tiden var otroligt viktig för att modernisera skolan och inspektionen skulle ju se till att folkskolan då fick fram elever som var läraktiga och dugliga. Och det var väldigt mycket som sagt som skulle tas itu med för att alla skulle få en god utbildning och för just det här också att det skulle vara likvärdigt. Det var verkligen inte till, skolan skulle inte vara till enbart för dem så att säga, som hade det lätt för sig eller de som kom från bättre familjer utan alla skulle få en bildning. Och det som är lite svindlande när man tänker på det här det är ju också att här startade ju också ett förändringsarbete. Alltså från 1870 och framåt kan man ju säga att man har jobbat med förändring av inspektion. För att det som sen hände var ju att folkskoleinspektionen kom in sedermera i det skolöverstyrelsen som bildades 1920. Sen blev det länsskolnämnder. Sen ett tag var det väldigt, väldigt lite inspektion och så vidare. Men hela tiden så har det ju funderats på hur stödjande ska till exempel en inspektion vara och hur mycket ska man ligga åt det mer kontrollerande hållet. Redan på den tiden så kunde det vara så att man pratade till exempel om inspektörernas också bemötande. De här folkskoleinspektörerna kunde kanske anses som att de var väldigt hårda och lite oförskämda och inte förstod lektorernas och läroverkets speciella så att säga, syn på saker och ting. Så det här tycker jag är lite intressant att tänka på att förändringsarbetet har också väldigt långa anor och det är liksom vi är inne i klassiska frågor också när man ska tala om förändring. För att jag tror när det gäller inspektion och även revision för den delen så är det väl alltid så att det finns tankar på just det, hur mycket ska vara vägledande, stödjande och hur mycket behövs för att faktiskt också kontrollera på ett väldigt starkt sätt och på ett förtroendegivande sätt och också markera när det verkligen är riktigt illa.
Varför en inspektionsmyndighet? Vi bildades då som sagt för 10 år sedan, så det var lite 10-årsjubileum här under hösten. Och det handlade om att regeringen då ville ha en separat inspektion. Inspektionen låg ju tidigare annars då inom Skolverket tillsammans med andra uppgifter, även normerande uppgifter. Och man lyfte fram som motiv att likvärdigheten skulle stärkas för alla. Men ett viktigt motiv var ju också att kunskapsresultaten i skolan hade gått ner. Ni har säkert hört talas om PISA-studierna som har funnits under lång tid och som också då under 20-25 års tid har visat då på sjunkande resultat för Sveriges elever. Det här är naturligtvis någonting som har oroat politiker väldigt mycket, och då har då inspektion från 2008 blivit ett av de viktiga svaren på hur man ska kunna möta detta. Vi fick som sagt uppgifter i instruktionen från början som har legat kvar. De har varit tillsyn, kvalitetsgranskning. Vi jobbar också med prövning av tillstånd för fristående skolor. Och sen har vi därutöver en speciell uppgift då, att vi ska hantera anmälningar till lärarnas ansvarsnämnd. Vi har ju ett legitimationssystem numera. Så att lärare då som har betett sig fel och inte enligt de riktlinjer som finns ska också kunna få en indragen legitimation. Ja. När jag kom till Skolinspektionen som chef, det gjorde jag, man kan säga redan 2015 fick jag prova på denna viktiga och intressanta myndighet, för då var jag vikarie som GD. Men sen så fick jag då jobbet permanent 2016. Och hur tänkte jag då? Jag såg ju att det fanns verkligen en väldigt stark myndighet med otroligt bra strukturer och ett verkligen jättestort engagemang för skolan och också att driva ett förbättringsarbete. Men jag såg ju också att vi hade ett väldigt starkt fokus på den kontrollerande uppgiften. Och det fanns också en stor diskussion om det här i media, från OECD, från andra myndigheter. Att vi hade ett starkt juridiskt fokus. Det var mycket så att säga, som handlade om rätt eller fel. Och tillsynen är ju lite så i sin karaktär. Det handlar ju om att man ska titta på huruvida skolorna lever upp till lagstiftningens krav. Men vi har inte kunnat säga så mycket mer egentligen. Inspektörer är ute och ser väldigt mycket annat. Men det fanns kanske inte en så tydlig metodik för att jobba med det. Och det här tänkte jag på, det här är nog viktigt att se till att vi jobbar på ett mer varierat sätt så att vi inte bara uppfattas som rätt och felinspektionen eller petimeterinspektionen eller sånt man har kunnat få höra. Och en annan sak som har varit viktig för mig, och det har nog gällt även på andra myndigheter där jag varit, det är att verkligen titta när man ska tolka sitt uppdrag på instruktionen. Och det här, vad är vi till för? Och vad menar uppdragsgivaren i första hand då att vi ska vara till för? Och jag ska hoppa lite här nu och titta på Skolinspektionens instruktion. Och jag har försökt stryka under några ord här som jag tycker är viktiga. Och det är ju det här att vi som sagt ska jobba för att alla elever får den här likvärdiga utbildningen. Och också att det ska handla om god kvalitet i en trygg miljö. Det vill säga, och det är klart att man får en också god kvalitet när man följer lagens krav. Men kvaliteten kan ju också vara ännu bättre och komma ännu längre i ett utvecklingsarbete. Jag har också strukit under just det här med förbättrade kunskapsresultat. Att många tror ju kanske att vi är en myndighet som jobbar mycket med att skolorna ska följa regler i största allmänhet. Men vi var ju faktiskt tillkomna för att stärka kunskapsresultaten. Och då är det ju också väldigt viktigt att tänka på hur gör vi det? Och för vilka elever så att säga, ska vi jobba på det sättet? Och då tänkte jag bara hoppa till en annan bild. Att Skolinspektionen hade ju också ett stort fokus naturligtvis på att hjälpa de elever och säkra villkoren för de elever som inte klarar skolan. Det vill säga att det finns ett skolmisslyckande. Men det är ju också så, det här är ett utdrag från vår skolenkät,
att det här rör ju inte heller alla elever i Sverige. Vi kan se att det är nära en av tre som tycker att skolarbetet känns för svårt i Sverige. Och i den gruppen finns det många elever som behöver stöd. Men sen har vi också en grupp, nära en av tre, alltså en tredjedel av alla Sveriges elever, som tycker också att de får för lite utmanande uppgifter i skolan. Och här finns en hel del högpresterande elever naturligtvis, men även andra. Många som har ambition och vill väldigt mycket med sin utbildning. Och vi såg även i andra granskningar att så här kan det vara. Högpresterande elevers behov ses inte alltid. Så det här tyckte jag också är en väldigt viktig del, att jobba med sådana metoder så att vi också kan stärka utbildningen för alla elever. Både de som ska absolut klara, de som har problem med skolmisslyckanden, men också hela den här andra gruppen. Då behöver man ju inte bara en tillräckligt bra skola där alla följer reglerna, utan vi behöver ju också jobba mot excellens. Mot riktigt bra skolor. Skolor som verkligen är i hög klass. Ja. En erfarenhet som vi i alla fall hade när vi startade det här, det är att vissa granskningsobjekt, de kan få mer hjälp av kvalitetsgranskning. Det här ordet granskningsobjekt låter verkligen abstrakt, hör jag här. Skolorna. Skolorna pratar vi om, men sen har vi också huvudmännen för alla de skolorna som vi också naturligtvis granskar. Men det är ju så.